finns det bara ett ställe på scenen och det är 6.70 från scenkant. För det första, simuleringen, det är ju första steget. Att bara göra robotstudie. Här kan du sätta din ena rörelse. Och så flyttar jag mitt verktyg hit nu. Och då kommer den här göra en rörelse som är robotens bestämda själv. Dunk. Och så kan jag ta nästa. Dunk, dunk, dunk. Och det är det du menar med. Det går att göra idag. Men då funderar vi istället. Nu kan inte VR världen hjälpa oss? Ja, men det som är fantastiskt med det är att man kan göra det till musiken. Det är ju framförallt det som är den stora vinsten. Att man verkligen kan jobba dynamiskt till musiken. Hugo, du kan väl instruera. Kanske bättre om jag visar från början. Ja, men gör så. Ja, precis. Nu ser ni vad jag kollar på, eller hur? Ja. Nu med min vänster hand kan jag hoppa runt i rymden här och förflytta mig istället för att... Coolt. Men det här kan vi ju titta på också om vi kan gå in och editera det här och se till att han sparar faktiskt den rörelsehastigheten du har. Ja, det skulle verkligen vara värt. Ska du gå in i den där virtuella världen och se vad som händer? För annars blir det liksom, det blir någonting eller oorganiskt med att sitta och sätta punkter så här och gissa det som man känner med musiken. Och håller in under knappen med pekfingret, ja. Så. Fan, det här är ju ändå väldigt bra. Här kan du ju se liksom... Fan vad roligt det var. Ja, men här kan du ju liksom... Jag skulle tro att titta om det var där. Ja. Då kan vi ju stänga av VR-vyn då. Man räcker inte riktigt till. Alltså med längden. Ja, roboten är ju så stor så att... Ja, den är ju skitstor den där. Jaha. Okej, en fråga. Kan man jobba med... Kan man krympa den? Man vill få den så liten som möjligt. Liksom. Kanske se en McDonalds-skylt. Ja, just det. Ja, jag förstår. Nu tar vi bara mötet. Okej. Vi tänker att vi börjar med en... Vi kallar för en låda på scenen. Så att roboten är här i sitt hopfällda läge och att det är någon form av... Men det är ett moment som vi ganska vill ha med, som en sorts födelse av roboten helt enkelt. Och det handlar egentligen om att den här roboten egentligen lär sig människans agerande. Så att det finns liksom en enklast beskrivet så här som en spegling av min rörelse. Så att om jag rör mig mot roboten så rör sig roboten mot mig. Jag tippar huvudet och tippar den huvudet. Det här tyget är ett ganska stort tyg. Jättestort tyg. Jag tror vi kan utveckla det. Att jag befinner mig här och förhåller mig till det här. Så att flaggans liksom tyg liksom träffar mig och draperar mig. Och att jag på något sätt kan liksom känna att jag har en, liksom en emotionell upplevelse av det. Och nu tänker jag på det här som vi pratade om med, i äldrevården. Man sitter och klappar en robotkatt. Var inte det som var? Att det handlar om det. Att det är någon form av liksom... Jag får en form av beröring. När jag är så pass... Jag inte ser någonting liksom. Att jag liksom har en dålig kropp helt enkelt. Så då blir det här en nacke som kan rotera. Precis som en mänsklig nacke gör. Vad som fascinerar mig det är när den här liksom gör att jag ser någonting annat. Utan jag lägger in de här rörelserna och liksom... Va? I den där, det är då det blir så extremt levande. Mm. Jag tror att jag löser det på något sätt. Så jävligt.
filmer också. Åh, oh, det är så mycket... Stopp. Ja, det är, den är ju rätt uppsnurrad. Det blir bra. Ja, om du vill ha en sån där rörelse. Ja, okej. Precis, men det gäller att de inte överlappar varandra då, så att då blir det ju alla de här, att den, om du skjuter den här två tiondelar, då skjuter du hela den sport 1 två tiondelar. Men jag ser att det är så här, ja. Kanske tre tiondelar skulle flytta där borta. Ja. Men det är ganska bra där. Ja. Det är så här, jag måste ju, ja. Samtidigt så kan jag ju nästan, med musiken nästan lättare, lägga bara en liten smäll så här. Ja. Som inte ligger exakt i bit liksom. Ja, nu ser man inte riktigt här, men den där, den svänger runt axel 3 ganska mycket. Yes, yes. Fritt här. Hej då, roboten. Så, då kan vi gå vidare. Jag har ingen kod.